Syntolkning. Här bygger vi Olskroken planskildhet våren och sommaren 2023. Karta över Göteborg som visar områdena där Olskroken planskildhet byggs. I år arbetar vi främst med Olskroksbron och Godstågsviadukten som är våra längsta broar. Samtidigt är andra delar i projektet nu klara för besiktning. Karta. Längs med E20 vid Bagaregården arbetar vi med att sätta upp en bullerskyddsskärm. Under våren pålar vi för att förstärka grunden. När pålningen är klar gjuter vi botten och formar och armerar för skärmens nedre del som ska gjutas i ekobetong. Under tiden vi arbetar med skärmen leder vi om trafiken i närheten. Arbetet är klart vid årets slut. Ett arbetsområde sett uppifrån. I Gullberg återställer vi ytorna väster om Gullbergsbron för att kunna lämna över dem till Västlänkens deletappcentralen under våren. Järnvägsspår ovanifrån. Vi återställer även ytor i området mellan Fåfängan och Ånäsbroarna. Vi planterar växter, sätter träd och justerar kanter med plattsättning. Återställandet är också en förberedelse för de besiktningar som kommer pågå i Ånäs samt längs Västra stambanan under våren och sommaren. Karta. På Olskroksbron gjuter vi under våren det sista stödbenet vid brons mitt. Vi gjuter även överbyggnaden för den del av bron som går tvärs över spårområdet. På den här delen av bron lägger vi under sommaren makadam som markbädd för kommande spår. Ett arbetsområde sett uppifrån. I slutet av sommaren gjuter vi överbyggnader från den västra sidan av bron. Flygning längs med godstågsviadukten. På godstågsviadukten arbetar vi med rampen upp till bron som till största del gjuts under mars månad. En mindre del av rampen gjuts i augusti. Vi kommer även gjuta överbyggnader över de första stöden så att vi till hösten kan börja lägga makadam även här. Ett arbetsområde sett uppifrån. Under hela året arbetar vi med att förbereda inför de stora inkopplingar som kommer ske nästa år. Vi ska bland annat montera en ny kiosk med kablar till tågens signalsystem. Under våren och sommaren utför vi kabeldragning och kanalisation och den nya kiosken sätts upp under hösten. Projektet Olskroken planskildhet beräknas vara klar till årsskiftet 2025-2026 och kommer då höja järnvägens kapacitet genom planskilda banor och en anslutning till Västlänken. Trafikverkets logotyp.